Jag flyttade upp hit för 16 år sedan efter att ha haft magsår och stressat och gått i väggen. Så för mig tror jag längtade efter en mer balanserad tillvaro. I det sista huset efter en enslig skogsväg i Svensbyn utanför Pite bor en familj som tänker på miljön i nästan varje steg de tar. Kairung tar till exempel inte bilen när han ska köpa mat, utan han tar på sig ryggsäcken och springer 1,3 mil när han handlar. Och han ser det inte som tidskrävande. Jag ska ändå träna och jag ska ändå handla, så om jag gör det samtidigt så, och spar pengar på att inte starta bilen, så att jag spar tid och pengar. Det känns som jag hela tiden har med mig det, att jag ska ju ändå lämna den här planeten, och då vill jag lämna den så att den går att leva för många generationer framåt. Så jag tycker det är roligt att tänka på, när jag köper en sak, vad ska hända med den om 50 år? Det Kairung inte springer och handlar är vissa ekologiska basvaror som familjen får hemfraktad på en lastpall. Maten är ett viktigt kapitel i familjens klimatsmarta liv. För av hushållens koldioxidutsläpp står maten för ungefär 25%. Just nu så är det en råfodsäsong här. Men annars äter vi mest vegetariskt. Vi odlar vår egen mat på sommaren. Har den i jordkällan, men just nu så är det slut på den, så nu får vi handla morötter. Jag har åt inte kött på 30 år, men har börjat äta lite renkött och älgkött de senaste kanske 2 åren. Men det är något som jag hela tiden funderar över också. För att leva så miljövänligt de kan har familjen gjort en hel del praktiska förändringar. Bland annat har de investerat i solceller på taket. De lagar mat på vedspis, har ett kylskåp som håller maten kall med markkyla istället för med el. Solcellerna är väl de vi får mest kommentarer på. Och kylskåpet när folk kommer hit på besök tycker det är lite spännande. Så det är många diskussioner. Men sen tycker jag att vi är rätt så normala. Så. Kairung menar att desto mer utgifter folk drar på sig, desto svårare blir det att leva miljövänligt. Bli av med amorteringar, eller om du måste ha lån, eller så ta räntefria lån. Koppla ihop hälsa med ekonomi och så vardagsval med tiden. Tänk i system snarare än bara kravodlade bananer, utan se hur saker påverkar varandra. Då blir det meningsfullt, då blir det spännande. Det blir som att lägga ett vardagspussel, ett livspussel.